Hej, jag är Mustafa Sharif. Tack för att du lyssnar på Urbanistica podcast. De flesta som bor i Stockholm har frågor och funderingar angående projekt Slussen. Och vi alla längtar tills att den byggs klart. Min gäst är projekt Slussen Storyteller. Hon är kommunikatör för projektet och hon är en enhetschef på exploateringskontor Stockholms stad. Eva Rosman, varmt välkommen. Tack så mycket. Och läget? Jo tack, det är bra. Vi sitter mitt i Slussen. Just nu är det ganska tyst, men när som helst kan det börja låta. Du är vår storyteller. Vad är din passion och vad brinner du för? Ja, jag har en ganska brokig historia. Jag började som buss- och tågförare och konduktör för en herrans massa år sedan och upptäckte att det här med kommunikation, information är jätteviktigt samtidigt som jag brinner för trafikfrågor. Men jag lämnade det spåret och hamnade på Riksbanken där jag jobbade också som sekreterare och kommunikationsassistent kan man säga. Och då var det samhällsinformation som på något vis väckte mitt intresse. Jag läste lite nationalekonomi och tyckte att saker och ting föll på plats i de här samhällsfrågorna. Jättehärligt. Och beslöt mig för att börja plugga. Så jag gick på universitetet, läste journalistik och statsvetenskap. Hamnade på omvägar på Trafikverket på den tiden. Och började med trängselskatt och var kommunikationsansvarig för det. Och sen också ledde jag den informationsinsats som Transportstyrelsen hade nere i Göteborg när trängskatt skulle införas där. Och sen gick jag vidare till Försäkringskassan, jobbade som pressekreterare. Och sen dök det här fantastiska projektet upp. Jag tänkte när jag jobbade med trängselskatt att det är bland det roligaste jag någonsin har gjort. Jag kommer aldrig mer få jobba med någonting så roligt som berör så många människor. Och sen så kommer Slussen som är om möjligt ännu roligare. Så wow. jag har haft tur, jag har fått jobba med roliga saker. Ja, men du är grym på kommunikation. Jag tycker om det. Så Eva, jag börjar med min sista fråga. Mm. När byggs Slussen-projektet klart? Ja, de bitar som Stockholms stad gör, det vill säga själva trafikapparaten, det ska vara klart 2025. Men sen ska ju Saltsjöbanan ska in, det ska byggas ett Nobelcenter här och det ska byggas lite andra byggnader och det tar några år till. Men själva trafikapparaten kan man säga, de stora viktiga funktionerna, de kommer vara klara 2025. Och varför är Slussen så viktig för Stockholm? Jag säger ju det gärna som ett riksintresse förstås, men jag är lite nördig. Men det är en viktig plats. Det här är Sveriges näst största kollektiva trafikknutpunkt. Det betyder att mer än 500 000 människor kommer att passera här varje dag på olika sätt. Gång, cykel, buss, bil och så vidare, tunnelbana. Så det är en viktig plats. Det är också den plats där vi släpper ut vatten från Mälaren. Så vi bygger nu, när vi bygger om nu så femdubblar vi kapaciteten att kunna släppa ut vatten från Mälaren. Och Mälaren, det är ju vår dricksvattentäkt. Det är 2 miljoner människor som tar sitt dagliga vatten från Mälaren. Och det är jätteviktigt att det vattnet hålls intakt. Så de två skälen är ju jätteviktiga. Trafiken, vattnet, men sen också stadsmiljön. Stockholms befolkning ökar och vi behöver fler vardagsrum i staden, platser där man kan vistas och vara. Och Slussen är ju en fantastiskt vacker plats. Utsikt över vattnet, Mälaren, Saltsjön, alla fina byggnader, Gamla stan, Södermalm. Och här vill vi att folk ska kunna vara på ett tryggt och säkert sätt och roligt också. Slussen är jättefin. Mm. Hur valde ni förslaget, den vinnande förslaget för Slussen? Var det en tävling? Ja, jösses. Det här har varit en jättelång process. Det här är femte gången som Slussen byggs om. Den byggs om ungefär vart 100 år. Och redan i slutet på 1980-talet så påbörjade man utredningar om vilket skick Slussen var i. Och sen hade man en första arkitekttävling 1991. Men sen året därpå så fick vi en global finanskris, då lades allting i malpåse. Och sen hade vi den andra tävlingen 2004 och sen så gick det till två slags, vad ska man säga, utgångspunkter. Ska man renovera den gamla Slussen eller ska man bygga någonting helt nytt? Och 2007 så fastnade man för att bygga någonting helt nytt på platsen, precis så som man har gjort alla andra gånger som Slussen har byggts om. Och då var det ett vinnande förslag från en arkitektbyrå som heter Foster Partners. Jag ser bakom dig en jättefin visionsbild av Slussen. Ja. Vill du beskriva nya Slussen för alla lyssnare? Ja, nya Slussen består av flera olika funktioner kan man säga. Det du ser bakom ryggen på mig nu, det är Katarinaparken. Vi kommer att däcka över Stadsgårdsleden som är en väldigt trafikerad trafikled som går
rakt igenom slussen. Där kommer vi att däcka över, så vi gör det möjligt att bygga, dels bygga hus, Nobelcenter ska byggas där, men sen också skapa den här parken, Katarinaparken, under Katarinahissen. Möjlighet till rekreation och picknick, dricka kaffe, sitta och titta ut över vattnet. Men sen har vi också andra funktioner. Ryssgården, som är det som man kommer ut till precis när man lämnar tunnelbanan. Det är ett marknadstorg, kan man säga. Plats för torghandel. Sen har vi Södermalmstorg som ligger uppe vid, ja, där Hornsgatan och Götgatan möts, kan man säga. Det blir ett stort torg med möjlighet till tillfälliga scenuppträdanden och stora, mycket kaféer och annat. Där kommer också finnas någonting som vi kallar för Mälarterrassen, som är en byggnad i flera etage med glasfönster ut mot vattnet och mot Gamla stan. Så där blir det kultur och mat i den. Jag gillar förslaget, den skapar flera sociala värden i staden. Mm. Har ni statistik på jämförelsen mellan nuslussen och framtida slussen? Tal cyklister, bilister? Och... Ja, vi kan säga att när vi började arbetet med slussen, då hade vi en bra dag i maj ungefär. Då var det cirka 26 000 cyklister som passerade här. Så det här är ju faktiskt också Sveriges största cykelstråk, kan man säga. Många cykelpendlare som passerar här. Och vi tror att när slussen är klar och kanske några år senare, 2030-2040, så kanske kommer att vara upp mot en 50 000 cyklister som passerar här. 40-50 000. Rätt många. Ja. Och biltrafiken tror vi inte kommer öka i så stor utsträckning. Vi bygger en trafikapparat som klarar av samma antal bilar som tidigare, det vill säga typ 30 000 bilar per dygn. Men vi ska verka för att inte fler än 20 000 bilar ska passera här. Och det kan man göra genom andra trafikdämpande åtgärder längre ut i trafiksystemet. Men framförallt så är det ju gång, cykel och kollektivtrafik som ska få stort utrymme här vid slussen. Just det här fokuset på kollektivtrafiken. Ja, precis. Det är ju... Varje sluss, kan man säga, som har byggts vart 100 år har haft olika fokus. De tre första hade fokus på sjöfarten och sjöfartens behov. Den fjärde slussen, den som vi nu precis har rivit, den hade fokus på bilismen. Då var ju bilismen svaret på modernitetens alla problem. Det var liksom problemlösaren. Det vi gör nu är att vi bygger en plats för människorna. Vi tar tillbaka möjligheten, tillgängligheten till vattnet, till vyer och till platser att vara. Och bilarna får liksom ta andra vägar, helt enkelt. Precis, cities for people. Precis. Vad tror du om nästa big förslag för slussen? Vad kommer den fokusera på om 100 år? Om 100 år, ja. Det är väldigt svårt att säga. Jag tror och hoppas att människorna fortfarande kommer stå i fokus. Det tror jag faktiskt. Jag tror att vi kommer ha mycket mer behov av att ta den individuella människans behov i fokus än transporter. Jag tror att vi kommer ha ett helt annat typ av transportsystem, både persontransporter och godstransporter i framtiden. Så jag hoppas att människan kommer fortfarande vara i fokus. Jag hoppas det, och vi jobbar hårt med att människan ska vara i centrum. Ja. Som utgångspunkt. Precis, staden är till för människan. Ja, men absolut. Om vi pratar om själva bygget. Mm. När har den börjat? Hur många byggaktörer som är inblandade? Ja, det är ett stort projekt. Yes. Vi har ungefär 25 stycken huvudentreprenader. Vilket betyder att det är väldigt många entreprenörer som samarbetar. Mm. Alla har sin liten lilla del som de hanterar. Och de här bitarna som de jobbar med, de ska mötas någonstans. Vi har tre stora delområden, land, vatten och berg. Och där är det stora aktörer som ska samarbeta, mötas, och det ska klaffa precis. Så det är komplicerat. Just nu har vi ett tiotal entreprenader igång. Bland annat den stora bergutsprängningen i Katarinaberget. Alla jobb som görs på vatten och sen också de som görs på land, när vi håller på att förbereda för att man ska kunna använda Katarinavägen igen. Gå på marken och inte på gångbroar som man gör nu. Jag tänker samordning mellan de här aktörerna är en stor utmaning också. Ja, men verkligen. Det här är ett mötestungt projekt, får man väl säga. Mycket samverkan. Ja. Det är mycket, mycket samarbete som krävs. För att om man kan säga så här, att om det inträffar en försening i en av de här entreprenaderna, så påverkar den förseningen alla andra entreprenader också. Och det gäller att försöka minska den påverkan så mycket som möjligt och se om man kan göra på något annat sätt, där man kan ändra byggordningen lite för att minska konsekvenserna utav eventuella förseningar. Men sen har vi också en stor risk i projektet. Det här är
Det är mycket som är störst här. Det här är Sveriges största fornlämningsområde. Vilket innebär att vi har arkeologer med oss hela tiden när vi sätter spaden i marken. Och så fort man hittar något, så fort man gör något fynd, så krävs det att arbetet stannar av och man tar reda på om det här är någonting som behöver grävas ut. Det ska dokumenteras, analyseras. Och då måste vi hitta på någonting annat att göra under tiden medan de här utgrävningarna pågår. Och vi har gjort en hel del intressanta fynd. Vi har skrivit om Stockholms historia, kan man säga, på många sätt. Så det är intressant men också ibland lite frustrerande när arbetet stannar av. Ja, jag förstår. Och kanske det är därför den tar så lång tid till så officiellt enligt deadline. Ja, dels är det det. Men sen är det också det att vi har krav på oss att under hela byggtiden så ska man kunna ta sig från öster till väster. Från norr till söder. Tunnelbanan ska gå med oförändrad trafik. Busstrafiken ska flyta och människor ska kunna passera, cykla och gå förbi. Hade vi kunnat stänga ner hela platsen, hela slussen, då hade vi kunnat bygga det här på halva tiden till kanske halva kostnaden. Men nu bygger vi väldigt mycket provisorier och vi måste hela tiden se till att tredje man, som vi säger, inte drabbas för mycket utav bygget och kan liksom passera säkert och tryggt samtidigt som vi gör alla dessa komplicerade arbeten. Ja, men absolut. Jag tycker det är värt att vänta jämfört med allt som vi känner på, med trafiken och säkerhet. Ja, jag hoppas ju att man känner så, att det är värd väntan. Men under tiden så vill vi ju att man ska vara med på den här resan. Vi har stora fönster i våra byggplank för att locka folk till att titta in och se när den här nya platsen växer fram. I vanliga fall så har ett byggplank och du vet inte vad som pågår bakom det. Nu vill vi bjuda in till att vara med. Det här är en unik händelse, som sagt var bara vart 100 år. Och vi tror att det är viktigt att få vara med. Som sagt, jag jobbar här i Slussen också. Varje gång när jag tar tunnelbanan, jag ser folk står vid byggplanken och de bara skrattar och ler. Mm. Sen jag ser de läser de här roliga skyltarna. Mm. Vems idé var det? Den är superbra idé. Ja, roligt att du tycker det. Om man tittar på vår kommunikation så Slussenprojektet har varit väldigt omdebatterat, väldigt diskuterat. Och inledningsvis så var vår kommunikation väldigt defensiv. Vi var i lite försvarställning. Det måste byggas om, det är dålig kondition på anläggningen, sprickor och så vidare. Men allt eftersom vi strävar framåt så känner vi att det är dags nu att vara lite stolta över att vi gör det här. Och som sagt var, bjuda in människor. Så vi tänkte, vi vill prova med en liten annorlunda approach. Kan man skämta om byggeländet? Är folk mottagliga? Kan man skoja om det här som faktiskt drabbar folks vardag? Och vi tänkte, ja men det kan vi nog. Vi provar lite. Men vi använder oss av stadens grafiska profil. Men vi har en helt annan tonalitet. Det är lite skojigt, det är lite glimten i ögat. Men ändå med en förståelse för att det här ändå är besvärligt. Men vi vill ändå att man ska titta framåt och ändå se att det finns... Ja, det är värt att vänta på. Men man kan säga att vi har fått bli ett pilotprojekt i staden. Inget annat byggprojekt använder sig av den här typen av kommunikation. Så vi testar det lite här. Jag tycker att det är i Stockholms stad. De har varit modiga som låter oss prova det här konceptet i ett sånt här projekt. Jag tycker att det speglar mycket av vad Stockholms stad vill satsa på. Ja, men det är just det här att det här är allas vår plats. Exakt. Och vi är alla delaktiga. Och jag tänker också, många som har haft en väldigt varm och känslosam relation till den gamla Slussen. Och jag tänker mig att nu skapar man, det är nu under bygget som man skapar sin nya relation till den nya Slussen. Och ja, det är unikt. Ja, absolut. Kommer den nya Slussen påminna om den gamla Slussen? Kommer man få samma känsla? Det beror på vilken känsla man hade. Det beror på vem du frågar. Byggnaderna runt omkring kommer ju vara kvar. Du kommer fortfarande se stomatolskylten och Katarina Hissen kommer ju förbli ett landmärke här. Så du kommer ju känna igen vissa delar. Men du kommer också se att det finns någonting som är nytt. Men jag tror att framförallt det här stora vattentorget med de här låga broarna som är för gång och cykel kommer göra att du kommer se mer av Slussen. Det kommer bli mer av det som man tyckte om förut. Slussen blir bara mer. Ja, jag längtar på riktigt. Ja, det är många som gör det. Ja. Vilka andra sätt blandar ni in medborgare i byggprocessen?
Ja, dels har vi under tidens gång har vi haft en samrådsprocess då medborgarna har fått lämna synpunkter på hur slussen ska bli. Och många av de synpunkterna har man ju tagit tillvara och gjort en del förändringar i den lösning som så småningom kommer att bli. Men framförallt så vill vi att man ska vara med på den här resan. Vi har ett Instagram-konto där man kan titta på de bilder som vi har tagit fram som visar saker som du inte kan se genom de här fönsterluckorna. Vi har en webbplats där man kan ta del av alla arbeten som görs. Och sen till de som är särskilt intresserade så tar vi fram ett veckobrev varje fredag där vi skickar ut detaljerad information om vad vi håller på med just nu. Och där, du frågade mig tidigare vad min passion är. Och min passion är lite folkbildande. Så där. Jag tycker det är roligt ifall folk kan förstå vad de hör. Ja, det är spontning. Vad är spontning för någonting? Ja, men då läser man det här brevet och man förstår. Man får en annan förståelse för vad ett byggprojekt är och vilka olika delar som ingår. Så jag hoppas att man blir dels lite mer nyfiken och intresserad. Att det man hör också inte bara blir ett oljud utan att det också liksom symboliserar och representerar ett visst skede i bygget. Men sen också att kanske yngre människor blir nyfikna på att vara en del utav samhällsbyggandet. Det är det vi gör här. Vi kommer se i framtiden att vi kommer ha en brist på yrkesarbetare på byggen. Det är inte så många som söker sig till de linjerna på gymnasiet. Men det här kanske kan skapa lite intresse. Vilka spännande saker man kan jobba med. Det finns verkligen mycket att göra. Ja, men precis. Och det var också mitt syfte med den här podcasten. Att vara en länk mellan folk i staden och med er som jobbar med att utveckla själva staden. Mm. Eftersom de är själva slutanvändare. Mm. Och det är jätteintressant och att ni inspirerar dem och de kan delta i processen. Så det här är också ett jättebra syfte för att skapa stad för människor. Mm, precis. Och transparens pratar man ju väldigt mycket om. Men, och jag säger det igen, jag tycker det är så otroligt roligt att man kan få se allt som händer. Men också att man kan få lära känna stadens tanke bakom det här. Varför ska vi ha ett Södermalmstorg med kaféer? Vad Mälarterrassen, vilket syfte ska den spela? Och varför placerar man Nobelcenter här som vi nyss har fått reda på? Vad ska Nobelcenter göra mitt i alltihopa? Borde inte det finnas någon annanstans? Och där kan jag tycka att, och det är också lite sånt här som jag tycker är så fantastiskt roligt, att man placerar ett kultur- och vetenskapscenter mitt i människors vardag. Vilket kommer göra att människor som annars kanske inte hade tagit sig iväg till ett Nobelcenter kommer kika in och bli nyfikna och upptäcka saker som de kanske inte ens visste om att de var intresserade av. Så man tar kultur och vetenskap till människorna istället för att hoppas på att de ska komma till vetenskap. Förstår ni hur jag menar? Precis, precis. Så jag tycker att det här är en big statement av Stockholms stad. Mm. Vilka andra sociala värden ska slussen skapa? Som sagt, platser att vistas på. Förut så har slussen varit en mötesplats visserligen. Man träffas här, men sen så går man vidare. Nu vill vi att man ska stanna kvar och ta tillvara på det som slussen faktiskt har. Utsikten och sen också de verksamheter som finns runt omkring här. Det är en levande plats, mycket kultur. Det kommer vara många restauranger. Det kommer finnas möjlighet till oväntade möten med människor som du kanske annars inte hade mött. Och det hoppas vi att vi skapar förutsättningar för genom hur vi gestaltar platsen. Och den gamla slussen hade ju gula gången, blåa gången. Där det var lite svårt att veta vad du skulle möta 100 meter längre fram. Kunde väcka en osäkerhet och en otrygghet. I den nya slussen så kommer du att se. Det kommer vara mycket mer förutsägbart. Du kommer se vart du ska. Du kommer också se vad du kommer att möta. Och det skapar en känsla av trygghet som också gör att man vill vistas på platsen på ett annat sätt än vad man gjorde annars. Vi kan visa ju då att projektet Slussen har människan som är utgångspunkt och inte riktigt trafiken. Eller både och? Både och. Det går inte att bortse från att det är en viktig trafikknutpunkt. Men den måste också vara effektiv. Ska man byta trafikslag så måste man kunna göra det på ett effektivt sätt och bra och tryggt sätt. Men det är fortfarande människans behov som står i centrum. Människan ska kunna byta trafikslag här. Människan ska kunna vistas här. Så det är, precis som du säger, det är människan i fokus. Kommer vi kunna handla i Slussen? Kommer det finnas någon typ av shoppcentrum eller handelsplatser? Ja, vi kommer ju ha
tunnelbanan och bussterminalen och Saltsjöbanan, de kommer att bindas samman utav en handelsplats kan man säga, så att man kan ta sig mellan de olika trafikslagen. Och där kommer det finnas möjlighet till butiker, och om man tänker sig centralstationen, T-centralen, den här långa gången mot pendeltågen och fjärrtågen och så vidare, där finns det massa butiker, apotek, bagerier, lite livsmedelsbutik. Den typen utav handel tänker vi oss. Närservice helt enkelt. Du ska kunna handla eller utföra ärenden på vägen hem eller till jobbet. Och för de som bor i närheten också ska kunna göra det. Men det viktiga är ju också att vi inte konkurrerar ut den handel och de verksamheter som redan finns här, utan att det snarare blir ett komplement. Så där är det ju fingertoppskänsla kan man säga. Ja, precis. Det är lite känsligt om det ska vara en riktig shoppingcentrum eller en minihandel, du vet. Ja, vi bygger ingen mall of Slussen eller något sånt, utan det här är en handelsplats med närservice. Om vi går tillbaka till själva bygget. Har ni krav på material om vi tänker på hållbarhetsfrågan? Ja, vi har höga krav på hållbarhet. Som sagt, det här anläggningen som vi bygger, den ska hålla i 100-120 år. Och sen har vi också numera ett miljötänk på ett helt annat sätt än vad man hade 1935 när den förra slussen byggdes. Så naturligtvis finns det ett miljötänk med. Vi har hårda krav på material och så vidare. Mm. Och den bron som skickas från Kina. Ja, hur försvarar vi att vi bygger en bro i Kina? Precis. När vi nu precis har pratat om hållbarhet. Yes. Och då är det ju så att det inte, för det första så finns det inte så många företag och tillverkare i världen som har kapacitet nog att bygga en sån här bro. Det var heller inte så många företag som lämnade in anbud som ville bygga den här. Framförallt så fanns det inget anbud från något företag i Sverige. Det fanns några i Europa, men det gällde också att de skulle kunna bygga den under rätt tidsperiod. Och det fanns faktiskt inget. Okay. Så valet föll på den här tillverkaren i Kina, som är ett miljöcertifierat företag och som har goda erfarenheter av att bygga stora komplicerade stålbroar framför allt. Så ja, vi tycker ändå att det är ett bra val. Men sen framförallt också att även om vi hade låtit bygga bron på närmare håll, så är det inte någon garanti för att det är mer miljövänligt, med tanke på att då kanske råmaterialet hade behövt transporterats eller arbetskraft eller andra saker. Så att jag tycker det är lite synd att man bara tittar på att det tillverkas långt borta. Det finns så många aspekter utav det här som man måste ta hänsyn till. Materialval och färg och arbetsmiljö och sådana saker. Men absolut, därför kommer kommunikationen är viktigt att berätta om vilka fördelar och nackdelar. Men jag bara tänker, vad är det som är speciellt med den här bron? Det speciella med den här bron är att det inte är en betongbro. Tanken är att bron ska ge ett smäckert och lätt, lite nätt utseende. Den ska inte vara så tung. Men det är ändå... På Gamla stansidan så är bron bara en meter tjock kan man säga, medan den på Södermalmsidan är flera meter, för där ska man också kunna köra ner i mitten av bron för att möta Stadsgårdsledstunneln, och sen ska du också kunna komma upp till Hornsgatan, så att där har du två nivåer som du ska kunna möta, och ändå vill man att den här bron ska kännas lätt. Den ska också smälta in och harmoniera med omgivningarna. Och det gör den med den här guldgula färgen. Precis, ja. Den är som är lite catchy. Den är guldig. Ja, precis. Ja. Men vad händer under bron? Under bron, där kommer också finnas lokaler. Möjlighet till restauranger och kaféer. Sen kommer också Stockholms hamnar att ha ett hamnkontor. De kommer ju sköta om slussningen av båtar, för den funktionen kommer ju finnas kvar. Och kommer också sköta de här stora avbördningsluckorna som släpper ut vatten från Mälaren. Så det kommer finnas hamnkontor, restauranger och kaféer, så att man kan utnyttja platsen under så många som möjligt av årets alla dagar och timmar. Ja, men absolut. Det kommer inte vara någon typ av mörk plats, utryckt plats under bron. Nej. Och här är belysning jätteviktigt. Och också viktigt vilken typ av verksamheter som du fyller platsen med. Där är det ju, vi skapar förutsättningar för att göra det tryggt och säkert. Och sen faller också på vilken typ av verksamheter som är där. Men sen också vilka människor som tar till sig det här förstås. Ska det vara bara kontor under bron, eller ska det finnas mer plats för kontor? Under bron så är det bara restauranger och kaféer, inga kontor, förutom där hamnkontoret som sköter själva vattenfunktionen. Men ovanpå
ovanpå Stadsgårdsleden där vi bygger en tunnel in till den här Katarinaparken som du ser bakom mig. Där kommer det byggas ett kontorshus och sen så då Nobelcenter. Så där blir det inga bostäder. Och vi får frågan om det också. Det saknas ju bostäder i Stockholm. Varför bygger vi inga bostäder? Men då ligger de här ytorna alldeles för nära färjeverksamheten. Så det är inte möjligt att bygga bostäder. Och vilken status har bygget nu? Hur långt har ni kommit? Ja, nu är vi på 2020. Vi ska vara klara om 5 år. Hittills har vi rivit väldigt mycket. Nu börjar vi ju en återuppbyggnadsfas. Så om man har passerat här och sett det här stora gigantiska hålet som har varit Katarinavägen, så ser man nu att vi sakta närmar oss gatunivå och bygger igen det här hålet. Och att vi också kommer få bron hit. Bron kommer bli det stora första konturen utav hur slussen kommer att bli. Och sen när den öppnar till hösten så kommer man verkligen få en känsla av vad den här platsen faktiskt kommer att vara för någonting. Men vi är i en uppbyggnadsfas nu och Katarinaberget, där spränger vi ut för bussterminalen. Den ska vara klar 2023 och det är inte heller så långt borta. Tiden går väldigt fort faktiskt. Fantastiskt. Ja. När ska bron vara på plats? Och kan vi som medborgare titta på? Ja, installationen. Ja, det kan man göra. Just nu så ligger fartyget och inväntar bättre väder strax söder om Portugal. Så vi vet inte riktigt när den kommer. Någon gång under mars månad hoppas vi nu att den ska komma in. Men när den kommer in så kommer vi att meddela det. Vi hoppas och tror att man ur huset och ställer sig på Katarinavägen, Katarinahissen, Skeppsholmen och tittar på när det här stora fartyget kommer in. Det är det största fartyg som har passerat och gått igenom Stockholms skärgård. Så det är unikt på många sätt och vis. Och det här är ju en once in a lifetime upplevelse. Du kommer aldrig se en sån här bro komma in på det här sättet någon gång igen. Så det vill man minnas och det vill man vara med om och inte missa. Ja, men absolut, absolut. Eva, du vet att barnkonvention har blivit lag. Mm. Och vi undrar, har ni tänkt på barnets perspektiv i projektet Slussen? Mm. Vi har gjort en så kallad barnkonsekvensanalys för att se vad är det som barn behöver utav den här, barn och ungdomar, vad behöver de utav den här platsen? Och då har vi ju landat i att trygghet är ett viktigt värdeord för barn och ungdomar. Och det är också det som vi tar fasta på när vi bygger Slussen. Vi bygger också inte bara restauranger och barer utan också Katarinaparken exempelvis, som är ett ställe där vi tänker oss att barn gärna kan använda. Vi kommer också ha någon form av installation på Södermalmstorg som kommer vara lite mer barnvänligt. Men framförallt som det här att man kommer nära och kommer kunna se mycket. Att det inte är bortbyggt genom mörka gångar som känns otrygg och där du inte heller ser någonting. Utan just det här att kunna se och tillgängliggöra vattnet är någonting som många barn har sagt att de är intresserade av. Så Slussen kommer vara en plats för alla? En plats för alla, absolut. Mm. Hur kan alla följa projektet? Ja, först och främst så gå in på vår webbsida stockholm.se/slussen. Där kan man följa allt som händer i projektet. Sen har vi också ett Instagramkonto, projektslussen. Vi har en utställningslokal på Södermalmstorg där vi visar en stor modell utav Slussen. Där det finns filmer som visar olika projekt, olika skeden i det här. Hur bron byggs, hur Katarinaberget sprängs ut och så vidare. Man kan också komma på studiebesök, då kan man anmäla sig till det på vår webbsida. Komma hit med ett gäng och få höra på en guide som berättar. Man kan också gå till Medeltidsmuseet och titta på alla fina arkeologiska fynd som har gjorts. Men framförallt så kan du passera platsen varje dag. Du kommer garanterat se någonting nytt som du inte såg igår. Ja, men absolut. Jättebra, Eva. För att avsluta, jag har 2 frågor. Första är 3 takeaway messages, 3 medskick. Och andra är 3 hashtags. Ja. 3 budskap. Vi bygger om för att göra det till en effektiv trafikbytespunkt. Det ska fungera bra. Men vi också skyddar dricksvattnet i Mälaren. Vi bygger om för att kunna bygga bort översvämningsriskerna. Men framförallt så skapar vi en plats i staden för människor att umgås och vistas på. Och sen var det hashtags.
Just nu är det aktuellt med hashtag Slussbron. Vi hoppas att folk som runt Sveriges kuster som ser bron när den kommer in på svensk vatten kan skicka bilder och hashtagga Slussbron. Sen är det naturligtvis projekt Slussen och hashtag Slussen helt enkelt. Slussen i alla olika modegenrer. Ja, fantastiskt. Tusen tack för din tid. Mm, tack så mycket. Hoppas att jag träffar dig när en del av bron har landat. Ja, det finns mycket mer att berätta, så du är välkommen åter. Tack så mycket, Eva. Tack för att ni lyssnar på Urbanistica podcast och jag låter er höra bygget.